men vad är det då? Ursäkta, men nu är jag på viset. Det kanske märks det. Jag är lite fnissig. Jag är inte full. Jag är inte där. Jag kommer bli. Nej, det kommer inte bli. Men jag... jag ska väg på dejt. Ja, det är ingen Tinder-dejt. Tänkte jag sälja mig själv på. Det har inte jag gjort heller det. Nej, det är en vanlig kontakt genom chatten. Chattfönster, chattrutan. Jag såg han flyttar hem nu. Eller han har flyttat hem. Jag är en hemvändare som jag varit kär. Jag har aldrig varit kär i han. Men jag sneglar på han då. Var sugen på han jag för. Jag vet inte hur han ser ut idag. Jan Karlsson heter han. Åh, en snål jävel, vet du. Oj då. Han flyttar till Trelleborg. Han är oms. Åsle. Trelleborg ligger i Åsle där. Trelleborgs marknad Åsle. Skitsamma. Han flyttar i alla fall. Han träffar någon kärlek. Ja, visst. Då skulle han flytta till stora staden. Lämna han lill stad där om mig. Och vi hade ju bara dejta. Men han var ju sånt snål. Jan Karlsson, herregud. Jag fläskar på, jag med plankar stek och vin och sprit och cigaretter och till och med. Och han fick betala allt han. Han sa det sen, ska inte du betala några? Nej. Så jag gick iväg med en annan hem och det var han ju jättesur över. Det var ju helvetes Roland som slickade upp. Som kysste mig på bryggan nere vid haven. Fanns, jo, det finns hav här, sa jag. Mm-hmm, så han var ju skitfull han. Sen dess hörde jag inget mer från Jan Karlsson tills för förra veckan. Ja, skickade meddelande Agneta. Nu har jag flyttat hem. Han är en hemvändare, Jan Karlsson. Så nu ska vi träffas ikväll på en jättestor cowboypub. Win Manchester. Gud, jag känner mig inte fin. Jo, det är du. Gud, vad jävla fin det är, kärringjävla. Tack så mycket. Luta. Men jag är lite nervös över läpparna, ser ni det? Men så smal. Sen det jävla pösan, sack och säckarna som jag som ligger här och viler upp hela jävla ansiktet. Det kan inte jag liksom få in fläskkinden i läpparna då? Så det lyfter. Ja, vin, det är gott det tycker jag. Man blir så avslappnad. Liksom, jag både inombords, utvändigt och ansikt. Och, ser ni det här? Ja, väldigt avslappnad är jag nu. Jag är lite nervös. Jag sitter här nu jag bara och väntar. Han skulle ringa Jan Karlsson när han har tvättat sig. Tvättat sig, vad fan? Ja, men det är bra det. Han kan vara... han jobbar ju på... I sandaren före på bruket där. Och fy fan vad skitig han var långa stunder. Jag mötte han 4-5 gånger samma dag. Jag känner inte igen honom. Han är så jävla skitig. Nu ringer han. Ska jag svara? Jag ska svara. Nu ringer han. Hej Jan Karlsson. Har du tvättare? Va? Jo, det kan väl göra, men... Ja, det är klart vi kan dela på notan. Nej. Jag vet inte. Ja, men vill jag dricka något starkt så betalar jag det själv. Men vi tar väl det på separat nota? Ja, men det är väl klart de har Loka. Men jag vet inte om de har citrus. Men du kan väl ta en liten öl då i alla fall. Skaka liv i klockspel, är du va? Ja, nej då. Jo, jag vet, det är mitt i veckan, men vad fan. Ja, men ja, vi ses där då. Hej då, Jan Karlsson. Hej då. Men du, vilken tör jävel det är. Nej. Han får vänta. Jag ska dricka upp det först, ja. Jag går. Ursäkta Kalle, kan jag få en skjutare? Ja, fyll på för fan. Tryck på, skynda. Hela väggen upp, hela väggen upp. 1, 2, 3, resten ner i arslet.
Ja, tack alla. Då kände jag mig dum, Jan Karlsson. Ja, det är ju lite sen. Ja, hur länge blev det? 10 minuter? En timme. Det blev inte mer. Nej. Nej, men det är ganska bra ändå det. Nej, men jag fick lite att stå i på slutet. Jag hittade ju en till flaska, ja. Rödvin, alltså blängvin, alltså. Jättegott, alltså. Jag har druckit skitmycket nu, ja. Men det är lugnt, det är lugnt. Det är ingen fara, Jan Karlsson. Men gud, vad länge sedan jag såg dig. Ja, inte sen sist. Nej, men vad smal du har blivit. Ja. Va? Ja. Vad fan, vägde du inte nästan 280 kilo ett tag? Jo. Innan du träffade den jävla fitt. Fina tjejen från Trelleborg. Vad hette hon? Lauda Lee? Laura. Laura. Vad är det för skitnamn? Laura. Håller på med yoga från Stugsund. Mm. Aj, jag ska inte vara bitter. Jag är inte bitter. Nu sitter vi här och vad fint att du kontaktar mig, Jan Karlsson. Ja. Nej, nu börjar man bli torrlagd. Titta, nu kommer Kalle med drycken. Tack så mycket, Kalle. Tack så mycket, Kalle. Tack så mycket, Kalle. Tack så mycket. Gud, jag brukar säga tack många gånger, för att veta att jag vill ha mer. Ah, men gud, vilket gott blängvin alltså. Va? Man känner liksom hur det bara... rakt ner i stusshörlen. Nej, jävla... Oh, titta! Men nu var det... Nu kommer maten! Ja, här! Kötta! Det här är gott det. Titta, nu fick du mata. Mm. Va? Ska du ha lite entrecôt? Lite entrecôt, Jan Karlsson. Tack så mycket. Nu äter vi, sen super vi. Gud, vilken kväll alltså! Vad fan ska inte du ha en öl du då? Det tar ju direkt då! Alltså, du far rakt ner och bara piller i knä och rava. Alltså, rava, Jan Karlsson, nu jävligt fin skjorta du! Nu måste jag skärpa mig, ursäkta, tycker jag stimmer för mycket. Skitsamma vad du säger i alla fall. Är jag ful då eller? Va? Tycker jag är ful? Ingen som bryr sig mig, mina känslor. Alla har fått känslor och har inga känslor för. Stack du för 15 år sedan, den jävla Lauda Lin skulle jag kunna häva. Laura, min fan är det till? Ja, det var två. Tillhör jag snart. Du är fin du, Jan Karlsson. Du klär upp dig så jävla fint du. Usch, vem fan tror att du är? Jävla snobbjävel. Nej, men jag är väl för ful för dig antagligen. Jag är väl det här, ja. Du vill väl aldrig leka klöjamma mellan mina häng med silrö. Men gud, vad håller på? Sluta! Vill du ha någon mer shot? Håll käft, nu vill jag dansa. Sitt kvar, du.